Jag försöker att hitta bonsai-trädet i busken så att den har växt på friland och växer stor. Och i de grenar och stammar som finns är det att försöka hitta former, rörelse och gradvis försöka odla fram rörelse upp så. Ta bort den. Och gradvis så växer fram en vindpinad tall ur vad som såg ut som bara en prydnadsbuske vilken som helst. Idag ställer vi ut på Partille Kulturrum med lite urval av medlemmarnas träd, både inomhusträd, utomhusträd, bladfällande träd, blommande träd, barrväxter. Bonsai är japanska och betyder ordagrant träd i kruka, eller växt i kruka, och är en gammal tradition, ursprungligen från Kina men förädlad i Japan. I Sverige har vi funnits som ett ideell förening sedan 1986 och är några hundra medlemmar. Är det svårt arbete att ta hand om en bonsai? Nej, det är som många andra hobbies, alltså det är ett kärleksfullt arbete. Mycket av det är egentligen inte svårt, utan det kanske som helhet kan verka svårt, men det är egentligen en kombination av många andra sinsemellan ganska enkla saker. Så att jag skulle inte säga att det egentligen är svårt. I alla fall att man börjar med det som är viktigast och lättast. Och så kan man allt eftersom som man växer i erfarenhet så kan man ta sig an svårare saker. Jag är biolog från början och när jag flyttade hemifrån och började läsa biologi i Göteborg så är man mycket i botaniska trädgården. Och botaniska trädgården fick 6-7 stycken bonsai från Japan på 50-talet. Och 2-3 stycken var fortfarande vid liv när jag läste botanik då. Och det räckte då för att fånga mitt intresse för bonsai-konsten och det japanska då. För att det är lika mycket japanska trädgårdar som är intresserade. Och det roliga är att de här bonsaierna, botaniska trädgården, fick, de är döda sedan länge. Men för 26 år sedan så var det en som tog en liten stickling från en av dem. Så att och den sticklingen står hemma i min trädgården. Så att det finns en liten relik kvar vid liv av de här japanska trädgården. Det är en dyr hobby, och jag menar inte bara pengar, men tid också. Ja, egentligen inte, det beror ju på lite grann. Nu har jag hållit på så pass länge så att jag har mer och mer små plantor, och de måste man ju sköta varje dag. Och jag har ju plantor som är 10 cm höga, som är både 20 och 25 år gamla, som kommer från dödsbon i Japan. Alltså någon gammal man i Japan som har dött. Och så hade stått en släkt med en bonsai-samling som de inte kan sköta om. Och på något vis har de hamnat i Europa då, så att jag har ju såna gamla plantor. Och de måste jag vattna varje dag. Det är en offline-hobby, och jag tror att det är en av dess skönheter, alltså att det är något stillsamt att jobba med händerna och att uppleva det direkt verkligt. Men bonsai-hobbyn är ju väldigt närvarande på nätet.
globalt. Det är alltså som allting annat. Det finns sådana som binder flugor och håller med flugfiskare. Att göra någonting som bryter vardagen fullständigt. När man väl sätter sig med saxen och putsar på ett träd eller lindar om den för att forma om den. Då går det en timme eller två och man har ingen aning om man har åt middag eller inte. Utan det är det här, den här fullständiga avbrottet från vardagen. Att göra någonting som tömmer hjärnan på sätt och vis. Va? Ungefär som de här som springer maraton och springer 25 kilometer varje dag. De vet egentligen inte vilken runda de sprang när de kom hem. Va? Men de är fullständigt avkopplade i skallen. Och så liksom somnar gott på kvällen sen. Va? Ja, det är lite grann så. Det är samma som i varje fall nu på sommarhalvåret när jag släcker lampan och ska somna, så går jag ett varv i trädgården mentalt och så somnar jag gott. Ofta får man en väldigt positiv respons av personen när man ser det i verkligheten. Och det är naturligtvis det här inneboende hos träden som en gång fångade oss själva som idkare. Som